Klubb-TV presenteras i samarbete med One Partner Group, rekrytering och bemanning, Riks-FM, John Scotts och SKAB. Ja, det är jättebra. Det var en viktig seger borta, så det är jättebra. Vi är allihopa glada. Om vi ska summera matchen, om vi tar första halvlek, hur tycker du den var? Ja, första halvlek vi var mycket bra tycker jag. Vi skapade många målchanser. Det var första halvlek, det var jättebra. Men sen andra halvlek vi började lite fel. Så ja, det var mycket försvarsspel. BP hade bollen mer andra halvlek. Hur går tankarna när du går upp där och tar straffen? Ja, det var straff som jag fixade. Och ja, jag pratade med Marcus. Så han sa till mig att jag skulle ta den. Och ja, jag tog den. Sen jag satt in i mål där. Årets första seger är ett faktum. Hur känns det helt enkelt? Ja, det känns jättebra. Det är viktigt. BP spelar bra. Det är viktiga 3 poäng. Och det var skönt för supportarna också. Det var en lång resa från Göteborg hit. Så det var jätteskönt för dem också. Så jag tycker de förtjänar den här segern också. Då säger jag grattis till segern. Tack så jättemycket. Tack.